morgon. Glad landningsdag, det stod kul igår. Bara jag sa brilla, vi låg. Alltså vi låg inte, utan vi, alltså inte låg, utan vi satt mer och bara väntade på vad landet skulle komma. För som att de har ändrat lite grann hur vi ska få lönespecen. Och det var inte strul, så vi fick aldrig lönespecen. Man kom här och bara, kommer lönen bli bra? Kommer lönen bli dålig? Jag vet inte när nu kom Sabrina in och bara, hallå, sola. Och jag bara, men okej, det kan vi väl göra. Aj, åh gud, aj. Nej, nu halkade jag på ett bälte. Och då måste vi även fixa håret, eftersom att vi inte vill ha en vit linje här. Så tar man på brun, nice, vi har en vit linje, det vill vi inte ha. Då ska vi ta det här vaxet, vilket märker från Structator Paste Flexibel. Det bästa med en sambo som lever på hemma själv är att hon vet vad man gillar för godis. Så jag får massor med kokos, alltså ni ska bara, alltså har ni inte smakat denna? Smaka, okej, avskyr ni kokos. Don't taste it. Men alltså, är ni som jag verkligen gillar kokos, test it, alltså det är fantastiskt god. Hur äter man frukost på kalsov? Man har ostbågar, man har jordnötsröringar, eller jordnötsbågar, chips, godis, chips, kika, gör allt. Ah. Nej, nu är vi faktiskt på året och Sabrina fryser för att hon inte vet vad en vinterjacka är. Det skulle inte se ut sådär. Ja, jag bär upp denna med stolthet. Du får det luva framför kameran, kan jag lova att säga du. Och värd. Alltså det finns inget finare än detta. Men nu ska vi få locka sola och bara njuta av livet och bli bruna och fina. Eller Sabrina blir bara ful. Test. Ibland blir jag bara så arg på människor. Alltså det finns folk som inte respekterar kassystem. Liksom där sätter jag och Sabrina och väntar på två skulle bli lediga samma tid. Och sen så bara går en in och tar en av dem vi skulle ta. Och samtidigt går typ dens kompisen in och tar en annan. Man bara kommer där, hallå, vad händer med kassystem här? Det finns faktiskt det, någonting som heter sånt. Gud, så skönt och uppfriskande och nice. Åh, oh, gud. Och jag upptäckte en funktion som heter nice. Alltså det släpper spruta så här kallt jätteofta. Eller inte jätteofta, det sprutar sig kallt då och då. Och sen så kommer det jätteskönt. Man bara, åh, vad svalt det blir. Så man en liten vindbris. Och nu måste vi rengöra, för det jag tycker är det viktigaste någonsin. Eftersom att de svettas, det är lite äckligt. Så kommer alla få med på människor som inte tvättar sitt solarium. Ni är dirty as fuck. Nej men kärlek, hon gick jättebra. Nu ska jag bara vänta på att Nelly ska hämta upp oss. Sen ska vi göra lite äventyr. Vi ska handla lite. Vi ska äta mat. Kina buffé tror jag det blir. Men som sagt, han bara, så jag kommer inte se dig på något vis kugga. Just om jag inte berättade dig i fredags att det är min uppkörning. Och jag råkade kugga. They ask you how you are. You just have to say that you're fine. When you're not really fine. But you just can't get into it because they would never understand. Men vad gör det med 100 år? Nu måste vi vänta på Nelly bara. Sen ska vi på äventyr, äta mat och bara njuta här av livet. Hallå där, gulkotten. Åh, oh, gud, åh, oh, nej, vad lite. Och jag vet, du får, det finns en spak eller någonting som gör att det brukar vara här. Ja. Är det en liten kortning som måste, ja men bara, de flesta bilarna har precis understolen. Det är Tio som har gjort så för att han, om jag sitter så här nära så kan jag ner och köra bil. Och mamma bara, ja. Ja, men du, han sitter precis som mig. Man måste börja i god tid. Ja. Då har jag fått något oklart, okänt brev här från Sandbäckens. Jag vet inte riktigt vad Sandbäckens är. Eller vad det är för företag. Vad har jag beställt? Vad har jag gjort? Jag har ingen aning. Men det blir nog jättefint och jättebra. Det är så att när vi flyttade in hit så nu så var det tydligen stopp i våra avlopp. Och då var det tvungen. Först kom hyresvärden hit och försökte lösa. Men det löses inte. Och så var det tvungen att hika i skit och rörmakare. Allting var jättebra så. Och så kom fakturan hit och så stod det på mig. Och jag fattade inte varför det stod på mig. Och han bara, nej men självklart ska jag fixa och lösa detta. Men han har ju fortfarande inte betalat. Vi kommer på mig igen. Och jag bara skickat in om det hade inte betalat. Han bara, jo, han skickade 5 mars, nu är det betalt. Och jag bara, vi har fått en till, alltså det är räntetag på 87 dagar. Och det här är andra påminnelser, alltså jag tänker, alltså jag får bara. Och sen så förstår jag inte varför just den här själva räkningen kommer till mig. Man bara, det är inte jag som äger huset. Jag står inte på huset, jag bor bara här. Snälla. De är jättefula, ser du tantiga, de är med glang, nej. Du har halsduga ute när det är varmt. Det skriker mer tant än vad det här gör. Nej men det här var jättefult. Jag vill säga att du har sylt, du behöver inte bara köpa det squishy, du gillar inte sylt. Ja, du har sallon också. 2 för 10, ja men det är bra, man ska passa på. Ja, mina sylt. Min sylt håller på att sluta. Men jag vill liksom värdera lite med yoghurt. Ja men våfflor är gott, men det är bra, man ska passa på om det är billigt. Gå lite. Man måste ju sitta kvar. Du får använda den. För att få vara luka för pengarna. Jag vet att man använder min mun. Jag har typ bitit sönder min kina här inne, så den har lagt på ett konstigt sätt, så jag kan inte öppna min mun jättestor längre,
Ja, men det är lugnt. Du behöver oftast inte öppna en stol. Men sån här. Men jag glass. Jag behöver inte använda min mun till den. Nej. Alltså, värsta glassen i år. Taching. Nej, men inne på second hand i alla fall. Hitta tallrikar. Hitta allt. Vet alla vad man hittar. Ett äck. Ett trä. Ja, men jag tror att han äger ju säkert stället. Och då kanske han ligger billigare att ha en som jobbar hela tiden. Jag tyckte han var lite coolare, han var lite genomskinlig. Har du en idé? Anna Kjellibat, du tar jul, strålande jul av Anna-Lena Löfgren Arthur Eriksson. Men kör, ta den där Elvis-skylten då. Han gillar inte orm. Nej men gud! I hope he does not. Yes. Pussas då. Vet du vem Orup är? Nej, men nej. Jag vet vem man är, men jag kan inte få vem man är. Ja, vad mysigt. Det här kan man inte sitta mysig. Nej, men det är bara för att säga, man är inte nykära. Men sen så kommer man sen och bara, man behöver inte armbågas, man har lite space. Men sen så har man det, så börjar man ta lite på varandra när man sitter där med nuggetskålen. Titta, ja, nuggetskålen. Men titta, man har ett hål här, Sabbe. Ja. Det är mycket folk, då kan man hålla på här. Ja. Och ta på bra med fingrarna. Ja. Frågan är, funkar såna här ansiktsmasker eftersom att de är, kostar ju bara 20 kronor? Eller är de värdelösa och är verkligen skit? Men jag känner så här, ifall de är skit så tänker jag inte köpa och köpa dem för 20 kronor. Hallå. Oj, vad är det här? Jag vet inte. Vad vill jag ha för alkohol? Du vill ha allt som innehåller alkohol på över 40%. Titta, det kommer du tog ut och sälja det här, de har bara kvar min färg. Bara din färg? Men köp ett lager medan det finns. Vilket hon har gjort. Men det skulle vara perfekt ifall du har på förfester, går inte sönder, så måste vi bara hitta lock till den. 30 kronor. Nej, för dyrt. Ja, men du tänker så här, det är jättefint ut och så här lite matchy, matchy, matchy. Matchy, matchy, matchy. Matchy, matchy, matchy. Matchy, matchy, matchy. Oh my god. Det var en sån här. Vad är det med dig med flamingos? Jag vet inte, de kommer så lycklig. Alltså det finns mycket saker här som man kanske kan behöva. Jag vet inte, det är som det här, djungelolja, vad står det ens då? Effektiv skydd mot fästlig mygg och knott. Nej. Mygg och fästingsspray. Nej. Men typ så här växt och blomsternäring. Vad mer kan man behöva? Mygg. Myggarmband? Nej, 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 jag vet inte, jag vet knappt vad jag vill ha till min trädgård längre, alltså det är så mycket saker som behöver göras. Större bekymmer, jag vill ha en sån här grenuttag, men den är bara 1,5 meter, jag vill 2 meter. Och herre, nej det var ingen sån, nej vi bara en, alltså det, de som är långa, de har bara en, och jag vill ha minst 3. Det finns aldrig. Vi är på Mirunga. Åh gud, ni hör inte sån spola. Det är så äckliga människor på allmänt rätter. Men vi är på Mirunga-gallerian nu i alla fall. Och jag kände så här, vi ska snart äta Kina buffé och bara njuta av livet. Och bara, åh gud, alltså vad jag längtar efter mat. Alltså, vi som sagt, alltså, min frukost var ju typ lite chipsbuffé. Men alltså, jag är så hungrig nu. Alltså, jag bara kommer och bara... Eller man kanske inte vill... Och sen ska Nelle ta steg på taket till sin buffé. När man är på sina buffé. Jag brukar inte. Det är så gott. Jävla svenne. Ja. Puss, puss. Men hjärtat. Men hör. Jag tror istället. Nu vart jag trött på detta. Det brinner såklart alltid kallt, det är alltid frukt och det när man kommer in. Hej! Du, jag har en liten bil. Och vad ska Sabrina köpa? Paprika! Och droppar också. Paprika. Allt från det där paketet. Jävla suget, han bara paprika. Mm, bra paprika. Jag ska slänga in allt tillbaka och sen, eller nej, det är ju inte alls droppt. Ja, vi är så faktiskt på Willys nu, ska han handla lite eftersom att mat är alltid bra att ha hemma.
We found them edge. Här kommer vi precis här till Cheddar Buffé. Och så kommer Sabina här. Vad är det, paprika? Vill du smaka? Nej. Och han kör också. Hallå, hur kör du? Vi kan inte filma mig i profil. Nej, jag kör lite halv bakifrån. Han kör också. Alla kör som är det. Bakifrån är alltid bra. Se framför. Kvalitet. Se framför att hon kommer ramla. You can do this. du kan börja det och tjejerna på bilderna. Men nu är vi hemma igen i alla fall. Och nu så ska vi ha en städdag. Filma inte med rum. Jag filmar inte ditt rum, jag filmar här. Tack. Det är ganska fint. Fast det ska städas ändå. Vi måste städa. Det visst, det här är inte så renliga av sig. Vi håller på och städar. Och här uppe låg den apelsinjuice som gick ut 10 oktober. Bye. Lite vad kommer här, vad finns det mer för kul? Skojigt. Det finns fler, det finns 3. Usch, usch. Ifall jag går ut med lite sopa eftersom att jag ändå ska hålla på och rengöra lite. Och det är ändå min sopvecka så känner jag att jag kan ju dra mitt lilla strå till stracken. Och det kommer ju städa också, men jag känner ju att ska vi ändå hålla på och rengöra så ska vi se brännbart. Jag ska göra mat för brännbart. Ska jag lika gärna på och få ut lite sopor med för att det behövs ju, för liksom, vi är ju ändå 5 stycken som bor här och kommer sopa efter sopa. Man bara, nej, ska jag fylla upp med mer? Jag har rengjort här i, alltså liksom här har ju alltså kompost och vanliga och övrigt. Och liksom, vi bara ramlade ner och kommer, så liksom, jag har tagit bort här och rengjort. Och sen ska vi, alltså det var jättejobbigt, Sabrina bara, kom bara, den här då satt ju här. Och jag inte bara kunde få bort den, och Sabrina bara, du kan ta bort den, för liksom här har jag verkligen suttit och tryckt igenom mig på så här smala områden. Och bara, med lite pincett och bara såhär dragit tång och bara det går inte. Och det kan ta bort det, man bara. Och det säger du nu. Och så ska vi rengöra här innanför ugnen. Jag vet inte riktigt hur man rengör innanför en ugn. Jag tänker att jag tar en trasa. Och sen så märker jag om det behövs något starkare så här. Oj, det här är en plåt som måste diskas. Och sedan så är det bara att hoppas på det bästa och se. Sen så läste jag ett litet tips om att om man tydligen sätter på ugnen på 150 grader sprutar i en del såp och en del vatten och sen sprayar det och sen har på det cirka 20 minuter så kommer all smuts bara bort och sen ska man torka bort det med en tras eller papper eller svamp eller någonting. Visst som ni ser, jag vet inte riktigt som ni ser, men liksom det ångar och ryker och det bubblar lite grann och sen kanske gör någonting bra. Men jag vet inte, det är bara att det är så ångar så kommer det att säga bara. Och nu är det ändå i farten på det rengöra så känner jag att det var mycket saker vi ska bort. Så. Oj. Jag känner att vi kan typ torka ur de här också eftersom att allt blir smutsigt. You go girl. Och läser vi samtidigt. Här kommer jag upp och så ligger tvålen här. Vad har Sabrina stoppat in i tvålen? En doftpinne. Rökelse? Vad är det? Jag hade min elefant nere. Jag har elefanten med mig nu så nu kan jag byta ut två. Vad är elefanten? Alltså gud, jag känner mig så gammal. Det är som att jag, klockan är typ 12. Och det är inte så jättesent egentligen. Men jag säger bara, kom här, jag känner mig gammal och sliten. Och bara, Men jag känner inte så. Vi är ändå ut med ganska mycket idag. Vi har både solat, övningskört. Vi har handlat, shoppat, städat, fixat, donat. Gjort allt möjligt roligt. Så jag känner ändå att det inte varit en dålig dag. Utan vi har ändå mycket hunnit med. Och mycket har gjorts. Så jag känner så här att det kan vara därför jag tränar, för jag brukar inte göra så här mycket på hela dagen. Jag brukar bara, ja men hinner man med en sak, så är det bra. Jag har dock inte att tvätta, men det hinner jag imorgon, så det löser sig. Annars var det jättekul att ni har hängt med idag, så jättekul. Och tyckte ni om videon får ni trycka på lite tumme upp eller prenumerera. Skulle ni vara homofober så får ni försvinna. Annars kan ni kolla på någon annan video eller på någonting annat, eller bara, jag vet inte. Ni får göra vad ni vill, men jag älskar er.
Och hoppas att ni har en fantastiskt fin kväll, dag, morgon, kväll, eftermiddag, förmiddag, den är nu en kolla. Pussas och kramar.